Västtyskland, Holland, Schweiz förbi. Är det Macken i bild? Jo, det är en flott hoppning går på sin tysk födda häst, Welfenkrone. 3,77 då. I straffpoäng. Han är ju, tillhör ju en av världens absolut skickligaste ryttare och kan segla med fina resultat över stora hinder, även med medelmåttiga hästar. Så kan man uttrycka det. Welfenkrone tillhör ju inte alls de allra bästa hästarna i världen. Tämligen medelmåttig häst som han har gjort ändå fina resultat på. Irland, som jag sa förut, är det lag som ligger närmast före Sverige för dagen i lagtävlingen. Men det är väl inte att räkna med att Eddie Macken ska riva i någon större grad. Nej, han ska inte ha mer än ett nedslag i alla fall. Två man i det irländska laget har gjort det, men det är inte värre än vad svenskarna har gjort. Vi har inte tagit in mycket. Där är han i. Ja, det var förra gången igår likadant. Fick inte hästen att hoppa, utan bara galoppera rakt i. Där. Ja, kom lite zigzag mot trädgårdsstaketet. Ska nu ta det här besvärliga blågula hindret. Och så de här hinna som han bör klara, de två oxrarna. Mäktiga språng. Ja, så. Klarar han det? Jo då. Han vågade sig på det. Jag trodde att han skulle lägga in ett extra språng där. Men han kom lite fel på första. Men en mästare är det Macken. Klarar tiden med 94,46. Får oftast poäng alltså. Att lägga till gårdagens 3,77 och det blir 11,77 och 15:e plats. Och det irländska laget får vi snart en siffra för. 55,73. Hästen hoppar alltså inte. Ankarna åker iväg i spak där, ser ni det? Avspångsankarna. Och där också. Med den här.